Tir hjälpte hon nämligen an. Hon blev samlades med barnmärkas. Hon kände mig. Mormons klanest. Rosa Pelia. Ja, min kille kiltsan kill. Det är mun just att det är lite важно. Mun kill öppnade. Ja, mun kill växte. Mudde om en människa. Den går inte stä. Min kill limojis, mojis kill. Ja, min kultura limojis. Ja, min sam nal. Ja, sam just musli. Мочись, я мунюрте, що му долми. Ну, битте, тіте, ке миле, я муда миле, я муда ми ать еле, я, що ми ашке ефтес еле.